Eva, använder du sociala medier väldigt mycket? Om jag använder sociala medier? Va? Gör du det? Yeah. Vilka sociala medier använder du då? Vänta. Vilka använder du? Du sätter sätter dig på mig och snacka. Men jag om man har en telefon, ja, så kan man vara jävligt glad på det. Ja, just det. Och skriva på telefon. Ja, har man tappat sin telefon? Ja. Vad gör man då? Så blir det jävligt svårt, Anders. Ja, det blir det. Och skriva på en jävla telefon. Okej. Okay. Vi kan snacka! Med folk! Ja. Skratta inte om mig. Ja. Du kan snacka med folk, Anders. Ja, just det. Som har telefon. Just det. Jag har en sten som jag hittar. Ja. Som jag sitter och vad gör du med stenen då? Jag pratar med sten. Okej. Okay. Är det någon som svarar? Hjälp! Okej. Okay. Ja,